Marie Fredriksson faktiskt, som heter en gammal låt som har varit med på en plats, jag tror den är från 80-talet, Ett hus vid havet. Hoppas jag unnar er alla en skön sommar med lite hav och sol. Be like
vi att få avsluta med en härlig sommarlåt. För det är ändå dit vi ska nu. Härliga sommardag. Och med den så tackar vi så. Tack för att ni kom. Hittar i vinkeln.